Här hamnar Sverigedemokraternas riksdagsledamot Kent Ekerot i bråk utanför krogen Solidaritet på Stureplan i Stockholm. Enligt uppgifter till Expressen nekas Ekeroth först inträde på krogen och därefter börjar han bråka med en person som står bakom honom i kön. Och När Ekerot sen lämnar kön ska han ha slagit till mannen i ansiktet. Kent Ekeroth skriver i ett sms till Expressen att han agerade i självförsvar. Ekerot menar att det var han själv som blev attackerad först och att han försvarade sig reflexmässigt.